Japans tidigare premiärminister Shinzo Abe har skjutits och han sköts när han höll ett tal. En 41-årig man som pekas ut som den misstänkte skytten har gripits, detta uppger japanska NHK. Abe sköts vid 11.30-tiden lokal tid i samband med att han höll ett tal i staden Nara i västra Japan. Enligt BBC ska det första skottet ha missat, men det andra träffade Abe i ryggen. Abe har förts till sjukhus enligt NHK och han ska ha blött och varit medvetslös. Enligt räddningstjänsten ska Abe inte ha visat några livstecken. Vi ska ta och kika på ett klipp från händelsen. Abe är den premiärministern som har suttit längst tid och talet han höll det var i samband med valkampanjen inför söndagens val till överhuset i Japans parlament. Vill ni läsa mer detaljerat om den här händelsen så gör det på vår sajt aftonbladet.se, men för nu så tackar vi för oss.